Den stora snackisen på Solvalla de senaste veckorna har varit segdefileringslåtarna. Det är många som har uppmärksammat att det finns någon som verkligen tänker till när hästarna defilerar hem till stallbacken igen. Och den är någon, denna någon är Erika Nord som här sköter alla spakar och kranar för Solvallas intern-tvs räkning. Och du ska veta att det du gör, det är uppskattat. Ja, det är ju roligt. Jag försöker bara... Alltså, ha lite kul på jobbet, så att säga. Det är många som har frågat hur det går till. Du spelar alltså väldigt relevanta låtar till den häst eller kusk som har vunnit. Du undrar, sitter du hemma i förväg och räknar ut vilka som ska vinna, eller hur går det till? Men mycket kan ju vara liksom bara vad man refererar till ett visst namn. Alltså, de roligaste är ju de man refererar, liksom, där du kommer på direkt. Alltså, vissa dagar har jag fått för mig att jag ska kolla lite. Till exempel, det var väl kriteriekvalen då. Så satt jag och kollade igenom lite på vägen hem från en middag så här på lördagen. Så började jag sitta och kolla, och så då gick det jättebra. För då hade jag något så här 20 låtar sen när det slut, när jag kom till jobbet dagen efter. Så då hade jag hunnit förbereda mig lite. Det är Spotify som är nyckeln också, kan vi säga. Ja, eller jag har ju möjlighet att spela både, även låtar som inte finns på Spotify om jag vill. Så det är allt som finns på internet i princip. Så det är ju väldigt stort. Så anledningen till hela grejen från början är ju att vad ska man spela när man kan välja på allt liksom. Du ska få ett exempel nu då. Och du kan alltså söka på den här Spotify-funktionen på namn och så vidare. Idag vinner den här som heter Fire to the Rain, säger vi. Vad spelar du då? Ja, men den spontana tanken är att man ska spela Måns Zelmerlöw. Men det har jag ju redan gjort en gång med den nästa. Den ligger till och med inne här i min spellista. Okej, men om du söker på, vad söker du på när du ska leta fram en lämplig låt då? Hela namnet? Nej, alltså ibland behöver det ju inte vara. Alltså ibland har jag valt att typ, när det är hästar som man inte har någon aning om, till exempel. När det är en häst som bara, tusan, är det här liksom? Så väljer man, kan man ju välja att bara köra en enkel googling, och sen visar det sig att det betyder någonting väldigt enkelt liksom. Typ som jag googlade, jag satt och kollade på Regal Face igår, så visar det sig att det är ju en stjärna. Det hade inte jag koll på i alla fall, så det gjorde ju saken mycket lättare. När man skulle googla på Regal så tror jag inte jag skulle hitta någonting. Jo. Men det där är inga låtar jag känner igen riktigt. Så men då är det ju roligt, för du kanske inte alla förstår kanske inte det. Så då börjar man ju också fundera på, men varför spelar hon den här? För att det är inte helt självklart som om man söker på namnet. Så jag tycker de låtarna är lite roligare faktiskt att spela. Men tack vare dig så har nu besökarna på Solvalla fått ett helt nytt moment under tennisstånd. Lyssna på segerdefinieringslåtarna. Vad ska du hitta på här nästa? Ja, jag får väl försöka hålla uppe det. Det är ju lite jobbigt nu nästan. Det är lite press, och då känner jag att jag behöver läsa på. Även om jag inte gjorde det innan, så har jag ju börjat nu lite mer dagen innan liksom, i samband med det jag sitter och jobbar. Att jag kollar igenom, ser vad man kan komma på. Sen får man grotta ner sig lite mer ibland. Lycka till med låtvalen idag då, och nu hoppas att de som undrade har fått lite mer svar på sina frågor. Så lycka till! Ja, tack så mycket!